Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om det här. Det här är Jeffree Star's nya palett Blue Blood. I dagens video så kommer jag först och främst nu prata lite om vad jag tycker om paletten, om den är värd prislappen och om jag tycker att alltså folk ska köpa den helt enkelt. Och sedan kommer jag att visa er tre looks. Den sista looken som jag gjort är den här då, som jag precis har slutfört. Och det är alltså två andra innan dess. Så jag hoppas att ni är taggade på att höra vad jag har att säga om den här. Först ska vi prata om förpackningen lite. Den kommer i en väldigt bulkig förpackning. Så det är ingen resepalett direkt. Den har en clasp. Den är tjock och så, men den har en stor fin spegel. Det är ingen onödig plats, pansen är ganska stora, men det är liksom inte massa onödig plats här i. Sen kan jag också säga att om man är intresserad så tror jag att den här skulle inte vara jättesvår att depotta, alltså plocka ur skuggan ur den här, för att den här är ganska mjuk, om man nu hade velat det då. Men den är superfin så. Prislappen är ganska mycket. Beroende på vart man köper den så kostar den lite olika. Min kostade lite över 600 spänn, men jag använde en rabattkod. Jag köpte min på oletkaunis, som är, jag vet inte om man uttalar det så, .se, som är den svenska och finska officiella auktoriserade återförsäljaren. Så det är enda stället där vi säljer den om man bor i då Sverige eller Norden liksom. Så det är ett bra tips. Den finns också på Beauty Bay, Beautylish, kanske lite fler ställen. Men när som helst så verkar det som att Brexit kommer att vad heter det? Gå igenom, alltså där England eller Storbritannien lämnar EU. Så att jag rekommenderar dig att köpa från svenska hemsidan. Och min kostade lika mycket då eftersom jag använder rabattkod. Nu har inte jag någon rabattkod för att jag har köpt den här helt själv. De vet inte om att jag gör den här videon liksom. Men det brukar alltid finnas lite rabattkoder, så googla lite, kolla lite på Instagram och sådär innan ni beställer liksom. Och de får in alla Jeffree Star produkter direkt liksom. Men det är inte det vi ska prata om nu, utan det är paletten vi ska prata om. Det finns också givetvis säkert att köpa på deras egna hemsida, kan jag tänka mig, eller? Jag vet faktiskt inte, men åter tillbaka till paletten. Det är en ganska dyr palett, men det är också en väldigt unik palett. Och nu tycker jag att vi tar lite närbilder på paletten. Nu så ser ni ju då närbilder på själva skuggorna. De är superfina, det är mycket blåa, ljusblåa, turkosa, men också lite neutrala. Som jag har lekt med absolut minst, men jag har lekt med den här paletten lite mer än det som ni ser i de här tre luxen. Och jag tycker att alla skuggor hör hemma i paletten. Jättebra att det inte är en svart i paletten. Jag tror att de flesta har en svart skugga. Det är inte heller en vit, vilket jag tror är bra. För att jag tror att de flesta har en vit ögonskugga. Plus att man har en vit i andra paletter. Jag tror att det är i Blood Sugar, eller vad heter den? Nej gud, vad heter den röda? Jo, Blood Sugar, Sugar Blood. Whatever, den har inte jag, men jag har ju andra så. Swatches, superfina. De skimriga är ordentligt skimriga. Jättemjuka, appliceras superfint. De matta är riktigt, riktigt mjuka i blenden. De är väldigt pigmenterade. De är lätta att arbeta med. Som ni hör så är, när jag gör de här tre luxen sen, för alla de tre luxen är mer eller mindre första intryck. Den här looken som jag gjorde idag, jo men det blev ett första intryck. Det var den här, min bara så här bryn grejen som jag hade använt innan. Men alla är liksom det. Och då säger det lite att vissa är lättare än andra. Det betyder inte att några skuggor är direkt dåliga. Den enda skuggan i hela paletten, och då har jag testat alla förlåt, alla skuggor utom Celebrity Skin och Power. De två har jag inte testat. Men förutom dem, eller så, de kan jag inte säga något om, men de enda skuggorna som jag har egentligen någonting mycket negativt, eller vad man ska säga, att säga om, det är färgen Cream 80 som jag använder i den första looken. Den är lite mer patchy än de andra skuggorna. Och Blue Monday, alltså den här väldigt, väldigt blåa skuggan som jag använder i den här looken, sista looken, den är fin, superfin, men inte lika mjuk som till exempel Blue Blood, alltså den ljusare blåa, eller några av de andra. Typ den turkosa bländar ju, alltså den turkosa menar jag då, Flourishing, är ju helt, helt magisk. Så att de är liksom bara nästan lika fin, men väldigt, väldigt fin. Men jag ska inte säga så jättemycket mer om paletten. Ni kommer få se nu tre looks på palett, och, eller tre looks, eller vet du,
3 ögonsminkningar med en palett kommer ni få se nu. Och jag tror verkligen att ni kommer få mest underlag om den här paletten är bra eller inte när jag visar er dem. Men svaret är ja, jag tycker jättemycket om den här paletten. Jag är inget jättestort Jeffree Star fan och jag lägger inte direkt någon värdering i honom. Men jag kunde inte hålla mig borta från den här paletten. Och det är jag glad att jag inte gjorde. Det är en superfin palett. Så bra jobbat! Men nu tycker jag att vi inte skjuter upp det här mer, utan nu hoppar vi direkt vidare till look nummer 1. Jag börjar med att prima mina ögonlock med P. Louise Base. Och det här är i färgen 0,5 och den lägger jag över hela min... i hela mina lock helt enkelt för att prima ordentligt innan vi ska testa ögonskuggan. Okej, så jag vet inte riktigt vad jag har tänkt att börja med, men jag tror jag ska börja med någonting lite halvcut creasigt av något slag. Typ ganska standard look. Och jag börjar med den här färgen som heter Undertaker, som är nere i det högra hörnet. Och jag tänker att jag lägger det, trycker fast det i ytterkant av båda ögonen för att ge lite dimension. Okej, så första färgen som jag har använt som heter Undertaker. Nu ska vi se, lite pudriga. Det brukar jag för Star Skugga vara, men de är också väldigt, väldigt pigmenterade så att man kan verkligen använda varandra pudrighet. Jag har gått in med en fluffig borste, vilket givetvis också gör att det blir mer puder i pannan. Super! Pigmenterad. Jag kan inte säga så mycket om bländigheten och så, för det har inte jag riktigt gjort den. Jag har använt en Sigma E38 för övrigt, men vilken fluffig borste som helst skulle kunna funka. Mörk blå, nästan lite grå. Väldigt intensiv, väldigt, väldigt fin. Nästa skugga som jag tar, tror jag att jag tar den som är bredvid, som heter Cremated. Och den har jag, om ni kanske ser här, lyckats stycka nageln i när jag öppnade den första gången. Så jag tar Cremated och det gör jag med samma pensel, det är alltså Sigma E38. Och det trycker jag precis över här och bländar yttre delen utav ögat först liksom. Samma nyansskala, lite ljusare, inte jättemycket ljusare, så effekten blir inte riktigt det jag vill ha. Så jag måste gå in med en lite ljusare också. Och då tror jag att jag kommer ta den här som heter jag tar den här som heter I'm Cold här uppe. Det är alltså den fjärde skuggan upp till. Gud vad svår den här förpackningen är. Så jag tar lite utav den på min pensel och lägger över den. Och sedan börjar jag blända det så att det blir en fin övergång på alla tre skuggorna. Jag tar en lite mindre pensel, det här är Morphe M562. Den är blå, men det är bara för att den är stainad från att jag använde den med en blå skugga häromdagen. Okej, jag har pendlat mellan Morphe-borsten då, M562 och E38 för att blända de olika färgerna ihop. Jag tycker att de alla tre färgerna är fina, matta färger. Den här mellanfärgen då som jag använde, som heter Cremated, den tycker jag mindre om än de andra två. För att den bländar inte riktigt lika snabbt som de andra två. Den ljusaste blåa då som heter I'm Cold bländade jättefint, jättesnabbt. Den är dock väldigt pigmenterad för att vara en så ljus färg som den är. Och färgen Undertaker är också jättefin för att vara en mörk marinblå. Så de får båda toppbetyg, men Cremated får ett godkänt. Jag tror att jag kommer använda den här senare under den här videon när jag gör en mer turkos look. Och då tänker jag att vi får återkomma lite till den där den får vara lite mer i fokus. Det är bara tankarna nu då. Det här blir som sagt absolut första looken. Så att I like them. Men Cremated är okej. Vi ska fortsätta precis med samma färger. Jag ska använda precis samma färger i inre delen bara här över. Och då fokuserar jag som sagt på I'm Cold och Cremated. För vi ska sen skära ut creaset. Så jag fortsätter helt enkelt bara med att bygga upp samma färger in till också. Men jag struntar i den ljusaste, eller mörkaste som heter Undertaker då. Längst in liksom. Nu tar jag en concealer som jag har här. Det här är It Cosmetics Bye Bye Under Eye Full Coverage Concealer i färgen Light. Lägger ut lite på min hand och skär sedan ut mitt half-cut crease. Så nu har jag skärt ut mina crease bara med concealern. Jag har också tappat lite på kanten. Jag har inte lagt till någon ny skugga än, utan bara för att blända ut den här concealern lite. Och sedan fyller jag i lite utav det blåa runt cut creaset som jag tyckte hade försvunnit lite väl mycket. Det jag kan säga nu då när jag har jobbat lite mer med skuggorna är att jag tycker fortfarande samma sak. Den mörkblåa och den ljusblåa, alltså I'm Cold och Undertaker, är superfina på alla sätt och vis. Men jag tycker inte super mycket om Cremated, måste jag ändå säga. Nu ska vi testa lite till skuggor. Innan vi gör det bara så ska jag ta den stora fluffiga borsten som vi använt tidigare, alltså Sigma E38, och ta lite utav Undertaker då, som är den mörkaste jag använde.
Jag börjar längst ut och sen pressar jag lite inåt. Och det är ju helt enkelt för att jag inte vill ha en skarp övergång, utan jag vill att den ska vara mjuk. Sedan hade jag tänkt att använda ett skimmer, och jag vet inte riktigt vilket skimmer jag ska använda, men jag tror faktiskt att vi tar den här som heter, ja du, Cullinan. Här uppe, det är alltså den ljusaste, lite pärliga ljusskimret. Och jag tänkte att vi skulle ta den för att lägga på det här utskärda delen, och sen så tror jag att det är tillräckligt många färger för den här. Så jag gör så att jag tar en platt borste för att lägga den färgen över hela locket där jag då har cut the crease. Alltså den var ju fin, men jag är lite besviken måste jag säga. Jag har några paletter som ni säkert har pratat om i, alltså i början av den här videon, från Jeffree Star, och de skimriga, alltså skuggorna brukar vara lite finare. Den är också, alltså jag vet inte om ni kommer se, vi ska se. Utan att det bränner. Om ni kollar på den vita skuggan här nu då. Alltså den smular upp ganska mycket. Och det går liksom åt ganska mycket produkt. För att göra det här liksom. Eller vad man säger. Däremot så vill jag verkligen säga att den är väldigt pigmenterad. Den var inte svårt att applicera. Men jag är lite besviken för den är inte speciellt metallisk. Jag vet inte riktigt vad Jeffree Star kallar själva skugggrejen. Men man är så himla van vid att det ska vara så här foiled och metalliskt och så. Och det är den inte. Men den är väldigt, väldigt fin och väldigt pigmenterad. Ni ser att det verkligen är superljust. Jag kommer att lägga lite nu, återigen det jag gjorde nyss. Fluffig borste och lite av det mörka och bländar över kanten på denna skugga. Så, men nu så gör jag klart ögonluckan, alltså jag sätter på lite fransar, sätter på lite bas, jag lägger också lite utav skuggorna under. Jag kommer använda samma skuggor som jag använde här, fast under då. Och sedan kan vi prata lite mer om de här specifika skuggorna som vi har använt. Jag tror att ni är ganska överens om vad jag tycker, men ni ska få se en close-up givetvis hur det ser ut. Och sen fortsätter vi med nästa look. Det här är alltså min första look med Blue Blood paletten från Jeffree Star Cosmetics. Jag är skitnöjd med resultatet. Okej, en lite snabb så här första intryck då på första looken är superbra. Looken är jättefin, den är inte speciellt patchy. Jag hade klarat mig utan den där som sagt cremated färgen, men de andra var jättefina. Jag kände mig jättenöjd med looken. Det var inget svårt att blända, superfint. Jag kände mig jättefint. Jag tycker att det blev svinbra. Så vad tyckte ni? Tyckte ni att den här looken var bra? Det kommer två till, så vänta bara en sekund så kör vi nästa. Så, då kör vi look nummer två. Den här looken blir något mer turkos. Jag kommer fokusera på bland annat den här färgen som heter Flourishing. Och sen kommer jag använda Entitled tror jag. Mintia. Ja, men vi får se lite. Det blir lite mer åt det turkosa hållet. Och nu gör vi också ett cut crease. Jag har redan primat min ögon, eller mina ögonlock. Och det är med P. Louise Base precis som tidigare. Och jag har blandat ut den och den har lagt sig lite grann. Sen hoppar vi i alla fall direkt in. Jag tar först den här matta turkosa skuggan som heter Flourishing. Och det här är en platt och rak borste. Det går också bra att använda något annat, lite mindre detaljborste. Jag packar på ordentligt. Sen kommer jag börja markera ut vart jag vill ha mitt cut crease. Och den här gången kommer det bli ett fullt cut crease. Så jag börjar med att mappa ut det helt enkelt. Jag har bara mappat ut det, det behöver inte vara perfekt i det här laget. Sen så kommer jag börja blända och det gör jag med en lite mindre Sigma borste. Och det här är en Sigma Blending E36. Mycket mer, alltså mycket lik den vi använde alldeles nyss. I förra looken alltså. Och den tar jag lite produkt på och sen börjar jag helt enkelt blända. Och neråt spelar inte så stor roll, där ska vi ändå karva ut med concealer, utan det är upp till som vi vill se en förändring till fort liksom. För övrigt kan jag säga att den här turkosa som heter Flourishing är superfin, pigmenterad, väldigt, väldigt smooth och väldigt, väldigt fin. Wow, jag gillade den här färgen alltså. Den här var bäst hittills. Åh, jag ser inte riktigt klok ut, eller hur? Men nu har jag i alla fall bländat lite grann, absolut inte klart, men jag tänker att jag ska gå in med ytterligare en färg då. Och då går jag in med den här som heter Mint Tea, eller Minty? Minty, alltså jag tror att det ska vara mint. Och så T, förstår ni? Ja, what else? Och det är en väldigt, väldigt ljus turkos. Och den tänker jag att jag går in med bara en blending brush. Det här är shadow blending ifrån Smashbox. Stor fluffig borste, inget konstigheter. Sen går jag in med lite utav min T och sen, jag vet inte om man uttalar så, gud det blir tokig. Min T och sen bländar jag ut den här så att det blir riktigt fint upp till. Vi ska skära ut det här med concealer, så jag behöver inte bry mig om ner till, men upp till. Så att det blir ordentligt, ordentligt bländat hela vägen. Och det är väldigt viktigt här att det är välbländat i det här steget, annars är det liksom, det är det här steget eller så är det kört liksom.
För det första, eller för det andra så tycker jag att den här flourishing färgen var superfin innan. Och inga konstigheter, men jag pratar lite mer om färgerna i slutet. Så nu har jag bländat den relativt klart. Jag kan fortfarande blända lite mer, men jag känner just nu att jag måste karva ut nu för att se. Alltså just nu så ser det bara så här messy ut. Och jag tar en concealer och den här gången använder jag Max Studio Fix 24 Hour Smooth Wear Concealer och en platt liten borste bara och skär ut hela creaset då från innerkant till ytterkant. Och sedan givetvis så ska vi ju lägga lite skugga över det. Okej, nu har jag skärt ut mina cut-creases. Jag ser att de fasen inte är riktigt jämna, men nu får det vara för nu känner jag mig ändå relativt nöjd. Jag kommer gå in med en tops nu bara och ta bort lite överflöd. För att den här concealern är ganska tjock. Och jag behöver helt enkelt inte det överflödet när jag ska gå in med så pigmenterade skuggor. Utan jag är rädd bara att det kommer krackelera liksom. Alltså jag funderar på, alltså i den här looken så hade jag planerat att använda den här turkosa där nere som är längst ner. Och det är alltså Entitled. Och det vill jag fortfarande göra, men jag vet inte riktigt hur jag ska kombinera dem. Frågan är om jag ska kombinera den kanske med Crystal Flesh. Eller med Cullinan som jag använt tidigare. Det är ju inte super många. Vad heter det? Skimriga, vilket jag tycker är bra. Och men jag hade tänkt använda Ocean Blue och Ice Tree i min nästa look. Så jag tror att jag börjar helt enkelt bara med Entitled. Och det gör jag ju då med en platt borste. Återigen, platt borste, ingen fixplats eller någonting annat utan bara som den är. Det här är en av de finaste skuggorna jag någonsin har stött på. Herregud, den är så krämig. Den är jättefin färg. Den är ordentlig. Alltså, den är ordentligt metallisk. Den är superfin. Alltså, verkligen superfin. Men jag tänkte, eftersom vi ska testa så många som möjligt, så tar jag också för en Crystal Flesh. Och lägger på den delen jag inte har lagt på locket då. Alltså, på den inre delen utav locket. Alltså, wow, vad fina skuggor. Den här var också minst lika fin, Crystal Flesh. Jag gillade båda dessa bättre än vad jag gillade Cullinan i förra looken. Alltså, wow, vad fin. Okej, okay, så det jag kan säga är de två matta, jättefina. Den turkosa är den finaste turkosa som jag någonsin har jobbat med i hela mitt liv. Och det är alltså färgen då Flourishing. Och sen är det då, nu ska vi se, Mint Tea. Älskade dessa, de skimriga var mycket finare än den skimriga jag använde i förra looken. Tyckte om de här supermycket. Jag vet att det fortfarande ser lite oklart ut, men det är för att jag ska lägga till en eyeliner och vill inte lägga alltså skimmer för långt ut liksom. Så jättefina alltihop. Men precis som förra gången, jag lägger min bas skuggorna under. Jag kommer bara använda de turkosa som jag redan har använt under ögat. Jag kommer lägga på fransar, bas och sen så pratar vi lite till. Så nu är jag klar med look nummer två. Vad tycker ni? Jag tror än så länge är det här min favorit. Båda de matta skuggorna, helt fantastiska, bländade super super fint. Båda de skimriga, betydligt mer intensiva än den första som jag använde. Jag använde också lite av den här första lite vit grejen i mitt inner corner för övrigt. Så himla fint. Som ni ser har jag lagt in en eyeliner. Det är Linda Hallberg Cosmetics nya Eternal Eyeliner. Och sedan är det ett par fransar ifrån Lea Hanna Cosmetics som ni vet att jag älskar, som heter Octavia. Jag har ett läppstift också ifrån Kix Beauty som heter Velvet Cream, super super fint. Men jag gillade verkligen den här looken, super super fina skuggor, inga konstigheter alls med dem och helt enkelt kanonbra. Så då är det den sista på ingång och den kommer här. Okej, då ska vi spela in den sista looken då och den sista looken är den enklaste tycker jag. Jag har använt P. Louise Base i 0,5 precis som vanligt och jag har bara gjort mina ögonbryn och så för att ta någonting att mappa ut efter. Och nu så ska vi göra ett lite typ blått smoky eye vad jag har tänkt. Jag har hunnit använda den här paletten, alltså jag har doppat i paletten lite för de neutrala och sådär lite nu i helgen. Och jag har verkligen, verkligen tyckt om det. Men idag så ska vi gå in på lite de mer klarblåaste. Så vi börjar med den ljusaste som heter Blue Blood. Och det är en ljusblå. Och den med en Sigma E40, alltså en stor fluffig borste. Så börjar jag helt enkelt att blända den i mitt crease. Väldigt pigmenterad. Alltså lite mer pigmenterad kanske än vad jag hade tänkt, men det gör ingenting eftersom vi ändå ska göra ett smoky eye. Väldigt, väldigt fin färg, inte ett dugg patchy, bländade väldigt fint. Och det var inga konstigheter alls helt enkelt. Alltså den här då, vad heter den då? Blue Blood, den är helt sjukt fin. Alltså den bländade så fint. Det här är nog den finaste babyblå, alltså en ljusare blå
som jag någonsin har varit med om. Alltså den är pigmenterad men inte dugg svårbländad. Det här gjorde jag på 35 sekunder gjorde jag båda ögonen. Nu är jag i och för sig lite slarvig eftersom vi ska göra ett smokey eye utav den, men alltså wow vad fin. Alltså verkligen super super fin. Med samma borste och med samma teknik, bara lite längre ner då för att man ska få den här gradienten då, så kommer jag att ta färgen Blue Monday, som jag vet också att det är väldigt många som är nyfikna på. Och direkt när jag då rör den här och swatchar den här, så ser jag att jag har ingenting i min kollektion som är den här. Det närmaste jag har till den här är en blå i min Certify palett, alltså min Tropical Wonders ifrån Certify. Den är väldigt lik men det är inte samma färg, och blå är som sagt en av mina favoritögonskuggor, så det är ganska konstigt att jag inte har den här. Så jag är jättetaggad på att se hur den här känns på ögat. Samma borste alltså, samma teknik, bara lite längre ner. Alltså vi går ju för ett riktigt smokey eye, så att jag behöver inte vara så här super precise, speciellt inte ner till eller liksom mitten på locket, för att där ska vi ändå lägga den mörkaste färgen om man säger. Men alltså den här blåa var också jättefin. Inte riktigt lika fin som Blue Blood, heter den så? Ja precis, Blue Blood. Det här är alltså Blue Monday som jag använder nu då. Men superfin, inte det minsta fläckig, men den var lite och bara lite svårare att blända. Så det var lite som den första looken vi gjorde med Undertaker och Cremator och så, att de var ju fina allihopa, men Cremator var ju betydligt liksom, men den var svårare att jobba med. Och precis samma sak är det här när det kommer till Blue Monday då, men den är super fin alltså, vilken färg. I love it. Det sista steget på den här då, det är att vi ska använda den här som heter Ocean Ice, och det är glitterfärgen. Och när jag rör på den, jag tror inte att jag kommer behöva något lim, men jag tänker att jag gör ena ögat och så får vi se. Och jag helt enkelt trycker i pannan med mitt finger. Jag tror att jag kommer tycka det lättast. Den är väldigt mjuk, så jag tar den här bara och sen kommer jag trycka fast den här på locket. Åh! Jävla fin. Okej. Det här är ju dock en sån här färg som jag inte rekommenderar att ni använder när ni har gjort er bas. För att hur mycket man än är försiktig så kommer den här falla ner på kinderna. Om man inte då använder ett franslim eller ett alltså glitterglue eller någonting som en bas liksom. En kladdig bas som den direkt fastnar i. Jag gör helt enkelt så, precis som jag brukar göra när jag gör mina glitterlooks med renodlat glitter, att jag börjar helt enkelt bara klappa uppåt. Mest produkt ner till och klappa uppåt. Och fy fanken vad fin. Jävlar vad pigmenterad den här skuggan var. Innan jag gör det vänstra ögat, jag gör det lite eftersom. Ni ser här att jag har fallit ner liksom väldigt mycket. Men vi har inte använt några av de neutrala skuggorna, så jag kan inte använda alla i en 3 Lux One palett. Men det kommer fler gånger jag kommer använda den här paletten. Men jag tänker att vi kan ta den här färgen som heter Wealthy. Det är en matt, nästan benvit, eller ja men en väldigt ljus färg i alla fall. Den är inte benvit, den är mer väldigt ljust beige. Den tar jag och lägger under mitt brynben och bara drar ner det här blåa lite. Det har kommit lite för långt upp för mitt smak. Och det gör jag bara med en borste så här. Det är inte så, det behöver inte vara så noga. Jag använder en färg nummer 8. Och jag duttar och helt enkelt bara drar ner den blåa lite, suddar lite liksom. Och sen kan jag säga det också att det här hade varit en perfekt färg om jag hade varit en sån person som fortfarande satte min ögonskuggsbas varje gång jag gör min ögonsminkning. Det gör jag fortfarande ibland, men ju mer vibrant, alltså ju mer färgglada färger jag använder, desto mindre är chansen att jag sätter ögonskuggsbasen liksom. Men den här, alltså Ocean Eyes, jag undrar om inte det var min favorit i hela paletten. Alltså jag vet inte riktigt hur den ser, men det är en väldigt klarblå Royal Blue bas med glitterskimmer. Det är inte ett pressat glitter, utan det är glitterskimmer i, och det var det jag var lite osäker på innan. Men jag ska göra det andra ögat, bara klart. Jag gör hela min bas, jag kommer lägga lite av de här blåa skuggorna, framförallt de här två första då, alltså Blue Blood och Blue Monday, under mina ögon. Ett par fransar, vi pratar lite om looken. Och så rappar vi upp videon.
Så, nu är jag klar då med den tredje och sista looken. Alltså, jag måste säga att de här tre, oj, lite pudrigt. De här tre skuggorna som jag nu använder då är nog de bästa som jag testade faktiskt. Det är nog mina tre favoriter. Speciellt den här Queen Eyes, alltså nej förlåt, Ocean Eyes. Så himla himla fin. Så nu har jag gjort den här alltså, och jag gillar verkligen det här, du vet. Det är en stark färg. Ah, jag tycker bara det är så himla himla fint i alla fall med blått och ett smokey eye, så jag tycker det passar svinbra ihop. Så jag vill bara avsluta den här videon med att säga tack för att ni tittade på hela den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera i fortsättningen. Vill ni se någonting mer med den här paletten så säg till, det gör jag jättegärna. Jag gillar den som sagt supermycket, så att jag är väldigt glad att jag köpte den. Så ha en jättebra dag. Hoppas att ni inte också är förkylda i vårsolen. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!